Okej, jag välkomna till en ny video med Edvin Mön. Ni kanske vet redan det. Okej, vi kör chockabocka. Va? Jag vill bara ta den här bajskorven. Ja, oh, godis istället. Mm. Det var gott. Så. Okej, det var kanske kul. Nu går på toppa, borta. Jag duschar efter att gå på toppen. Koppa. Jag måste säga. Jag gillar inte min hund längre. Jag måste bara ner i toaletten. Okej, det här kanske inte är en av de bästa videorna. Nej! Nej, inte skrik. Det här kanske inte är en av de bästa videorna som tockar bocka, men... i alla fall en ny video. Den här kommer ni gilla mest av alla. Nu går vi och bajsar. Ja, hej då! Där ser du videon. Hej då!